den här serien tänkte jag att vi följer blommor, bin och andra djur. Vi får se hur säsongerna passerar och vilken mångfald det kan finnas runt en och samma bigård. Den första soliga vårdagen passar bina på att flyga ut och rensa sig. Kanske hittar de en och annan vårblomma. Här är det vintergäcken som lockar bina. Har bina rensat sig så kan biodlaren passa på att göra en vårkontroll i samhället. Här är det biodlaren som passar på att känna efter om det är värme under bitaket. En nysågad björk lockar också bina. De rullar runt i spånet och dricker björksav. Här tittar snödropparna fram. Genom att lyfta lätt på bikupan så känner biodlaren efter om det finns mat kvar. Krokusen är alltid populär på våren. Och här i slänten bakom bikuporna finns blåsippor. I hasselbackarna kring bigården trivs både blåsippor och vitsippor, såväl som sälg. Sälg kanske du inte har i trädgården, men den ska bevaras i landskapet runt omkring. Nu kan man se årets första humlemödrar leta boplatser. Här är det en som letar i biboden. Ett honungsbi tar igen sig på ett strå i vårsolen. Här tittar luktviol och skiller upp i backen. Vitsippor trivs också på platser i trädgården. Nu tittar de första fjärilarna och även vildbina fram. Här har vi ett insektshotell. Det har suttit några år. Det var lite trögt i början. När de väl har kommit igång så tar de sin bostad här. Ett blomsterland ska rensas varje vår från ris och gamla vissna blommor. Så kommer det nya med en batteridriven röjsåg och räfsa, så behöver det inte bli så jobbigt. Och det nya får utrymme att blomstra upp. Är det frö kvar i kapslarna, passa på att strö ut dem. Och gammalt ris, det hamnar på komposten, varvat med jord och annat avfall från hushållet. Den här blomman växer överallt i trädgården. Jag
vet inte vad den heter, men bina gillar den. Här hittar de ju både nektar och pollen. På det här viset kan en biodlare tillbringa långa stunder. Inte en kvart sedan det var hagel. En liten damm i trädgården förser bina med solvarmt vatten. Och nu börjar äntligen de första maskrosorna dyka upp i varma lägen. Klockhyacinter kommer troget igen varje vår. Den bästa gödseln, den står du själv för. Här har vi vår kompost. Och kring en kompost så läcker det ut näring. Och där trivs nässlorna. Det blir en fin nässelsoppa. Ur den här komposten så läcker det ju näring till rabarber som jag har här. Och jag har även lyckats plantera pepparrot här. Tunnorna står på plats för att fyllas med regnvatten. Årets första persilja blir perfekt på årets första nässelsoppa. Har man fruktträd i sin trädgård, då ska man roa sig med ympning. Nu är bästa tiden. Vill du lära dig hur det går till, så kan jag rekommendera Sveriges pomologiska sällskap som har flera skrifter. På den här gården får gräsmattorna växa fritt tills maskrosen blommat över. Alla kanske inte vill ha det så, men gör man det så gynnar det både bin och växter. Vildbipopulationen ökar i takt med mångfalden av blommor. Bärbuskar är ett måste i trädgården. De hör till binas favoriter. Lönnen har trädets fördelar med massor av blommor. Den ger också frukter som vinterns fåglar gillar. I jorden finns massor med mineraler. Ibland ser du bina krälla runt planlöst på marken. Kanske det är mineraler eller att du har pinkat där. Bin älskar faktiskt pink. Men du behöver naturligtvis inte ställa ut en hel hink.
Här har ett litet vildbi satt sig och vila bakom konstpröjsen på fönstret. När solens strålar börjar värma, då åker solvaxsmältaren ut. Den har jag förvarat inomhus, men så har jag satt en lastpall under till så att den ska bli lättare att köra ut utomhus. Guldvivorna blommar och snart även körsbärsträden. Då åker de första skattlådorna på bikuporna i bigården. Det finns yngel och drottning och allt ser bra ut. Fem ramar med yngel. Snart slår körsbär, plommon, äpple och päronträd ut sina blommor. Då är vi inne i försommaren. Och så hoppas vi som vanligt på gynnsamt väder.